Under hösten har vi fått lite nya favoriter i programmet Så mycket bättre, exempelvis Ison och Fille. Ja, inte minst de skulle jag vilja säga. Och så här har det sett ut under säsongen. Okej, inte varje dag i veckan. Jag var barn, inte rent. Kom igen, låt allihopet försvinna. Låt det bra, repa skivan. Tycker, tycker, låt allihopet försvinna. Så tänd. Tänd ett ljus, låt det brinna. Låt allihopet försvinna. Tänd ett ljus. Ison och Fille, hjärtligt välkomna. Tack så mycket. Tack. Ja, hur känns det här? Nu har ju nästan alla program gått. Inte minst ert eget. Det känns bra. Det känns så, för nu är man inte lika nervös längre när man ser det. Nu har det gått några program som man har landat i det. Men hur var det första då? Det var nervöst, alltså. Jag var fett nervös. Men det gick ju bra ändå. Varför då? Var du också nervös? Alltså, ja, vi var ju båda två väldigt nervösa. Det är en väldigt personlig och intim sak när man ska göra en tolkning på någons låt. Och som första dagen när Niklas satt där och... Man tänkte inte att man skulle bli nervös, men att verkligen se honom i hans ögon och han satt bara vid bordet. Och det blev, man blev väldigt nervös, men det blev en bra respons. Ja, respons. Möter ni nya fans på stan nu? Som inte visste vilka ni var tidigare, kanske till och med. Alltså det är väldigt många. Och, alltså det är från unga människor, väldigt mycket till äldre. Jag träffade typ tre äldre, jättefina tanter som var typ 90-åringar som kom fram och kramade mig och de sa att de gillade vår musik. Så det här verkligen öppnat upp ögonen för människor som inte hade koll på oss innan. Där har du ny publik. Ja, satsa på den. Ja, vad roligt. Och du har precis blivit pappa också. Det är en turbulent höst helt enkelt. Ja, det är mycket. Det var för lite mer än en månad sedan. Men det känns mäktigt och stort. Det är ett nytt liv liksom. Men, har du fått sova någonting i natt? Ja, i natt fick jag sova lite grann. Fan. Min tjej, hon tog nattpasset. Liksom. så jag har sovit lite grann. Faktiskt. Har artisteriet ert, har du tagit en annan vändning efter Så mycket bättre? Alltså, det har definitivt tagit en riktning till det positiva, men vi fortsätter göra musiken som är Ison och Fille, men man blir väldigt inspirerad av människor som man träffar och hänger med Sven Bertil och hänger med Miriam och Jenny, alla de människorna, man blir ju det berikande i livet och det kommer ju såklart påverka våra skrivande i våra liv. Så. På vilket sätt? Bara typ att höra Sven Bertil prata om livet som han har levt. Han har bokstavligen gjort allting på hela skalan. Och höra om Lisas resa och det hon har gått igenom. Och klär upp allt sånt där gör så att man tänker till på ett annat sätt. Bara. Ja. Men jag har förstått att ni liksom sitter och ska försöka skriva nya låtar. Förhoppningsvis komma med en ny platta. Är det svårare eller lättare efter en sån här tv-session? Jag tror inte vi tänker så mycket på tv-grejer när vi går in i studion, för då är vi bara oss själva med de historierna vi har, men vi har gjort mycket skivor under åren, så man måste ju tänka om och tänka nytt och sådär, men jag tror inte just den grejen påverkar vårt sätt att skapa musik direkt, så nej, det tror jag inte. Vilka roller har ni när ni skriver? Vi bara skriver ihop liksom. Jag vet inte vad det är för roller egentligen. Vi bara ses i studion och går lite efter känsla, bara det vi känner. Så, ja, vad skulle du säga? Jag skulle nog säga precis som Fille sa nyss, att vi ser saker på våra två olika sätt och sen möts vi i studion så blir det typ en gemensam känsla. Men det är väldigt skönt att han har sin synvinkel och jag har min synvinkel och vi inte riktigt korsar in i varandra för mycket. Så det blir väldigt jag är han. Har Fille ändrats mycket sedan han blev farsa? Jag skulle nog bara säga att hans energi är allmänt. Han har alltid varit en väldigt lugn och väldigt tystlåten person. Men det som han började säga någonting, man märker att han är en gladare person. Och han har ju fått en dotter som man märker att det är en underbar tid i hans liv. Men er relation, det är så häftigt. Ni träffades innan ni var liksom kids, eller unga båda två. Har ni kvar liksom den här närheten och intimiteten som man får?
Jag tror verkligen att vi har den. Och sen har vi gjort en resa ihop liksom, där liksom att sitta här och att turnera, att liksom stå på stora scenen, det är någonting som vi drömde om sen små. Och få göra det ihop, det är klart att det stärker ens relation. Men sen hänger vi inte varje dag så som vi gjorde när vi var unga, eftersom vi turnerar och sitter i turnébuss och vi träffar varandra hela tiden. För att det fortfarande ska vara kul, så liksom är det här vårt sätt att umgås. Men, men jag tror att vår relation definitivt är så stark. Bra. Men det här, den här drömmen som ung, uttalade ni den också? Sa ni det? En dag så vill vi stå på den här scenen, vill vi sitta i den här soffan eller så? Eller var det bara underförstått? Alltså, det var någonting som man pratade om, man drömde, okej, Kungsträdgården, det skulle varit en riktigt stor grej, för man har sett Latin Kings stå på den scenen flera gånger och Globen och sådana där saker, så man yttrade sig om det, men det var ingenting man kunde prata om på resan hela vägen, för det var viktigt för oss att bara kämpa och ligga i, för det såg inte ut som vi skulle inte riktigt nå Kungsträdgården eller nå de här stora scenerna då, men det var en kul dröm och det är skönt att man kunde uppnå det på något sätt. Och nu blir Dramaten för er. Ja, det är en scen och erövra. Ja, faktiskt. Vad är det för projekt? Det är en pjäs som Teaterfryshuset har satt ihop, och så har de lagt med lite av vår musik där som vi ska framföra där. Så det blir ju kul och nytt för oss också liksom, att vara med i en teaterpjäs och bidra med vår musik. Men ni ska in i studion nu. Har ni liksom några nya idéer, eller kommer vi känna igen Ison och Fille som vi har vant oss vid att lyssna till er? Alltså jag tror man kommer, i grund och botten, receptet funkar, så vi kommer inte nog försöka mixtra med den för mycket, men vi blir ju äldre och nya saker händer i livet och det är aktuella saker och saker som man vill bara ta upp. Så inför varje skiva, man vet aldrig riktigt vilket håll man kommer ta den, men det är också intressant att se, okej, vad blir det här för skiva, vad är vi för typ av personer just nu, hur känner vi? Ja, ni har fått ta med några grejer, så här, så favoritsaker också. Inför helgen. Och vad tog du med er för någonting? Jag tog med mig en serietidning, precis som vanligt. Batman, Superman, serietidning. Och efter en bra helg, som jag brukar säga, typ, var med vännerna, haft en bra spelning och sen bara komma hem och landa från allting och alla människor, så kan jag bara stänga av, öppna upp den här serietidningen och nörda ner mig. Så det här är den perfekta helgavrundningen för mig. Åh, härligt. Fille då? Jag hade inte lika fin rekvisita, jag har bara med mig några nycklar liksom. Jag vill gå hemma med familjen och med flickvän och med kompisar och så. Nyckeln till mitt slott. Bam. Ni ska alldeles strax framföra er version av Sven-Bertil Taubes Nu har jag fått det jag vill ha. Men han tolkade även er, ska vi kolla? Det var ett stort ögonblick. Vi var barn då. Det var bra då. Då kanske gled jag ibland. Jag var barn, inte rädd, ville gärna bli sedd. Trodde världen var bra, var bra, var bra. Morgondagen långt borta, dagen alltid för kort. Så jag skrattade då, kanske grät jag ibland. Jag var barn, inte rädd, ville gärna bli sedd. Trodde världen var bra, var bra, var bra. Morgondagen... Det är underbart. Klass, högklass. Ja. Vilken artist. Annars tycker jag det roligaste ögonblicket är så mycket bättre var när ni ordnade en AIK-förfest åt min man och ingen kom. AIK-förfest och misslyckad förfest. Ja, hörni, vi ser fram emot att lyssna på er efter pausen.